Alltså det här med nya beten är fruktansvärt roligt och vi jobbar ju för kanske en av de största idésprutorna, Claes Claesson. Han är ju liksom som en hagelbössa så här. Det bara manglas ut med nya beten och det är superkul att testa. Men det är superviktigt tycker jag. Och inte glömma bort de där gamla trotjänarna som står där nere i fiskerummet i någon gammal box som alltid har funkat men som av någon anledning har slutat fiska med. Därför tänkte vi idag slå ett slag för en gammal klassisk shad. McRubber shad 17 cm. Den här ska vi fiska idag. Ingen nytt, bara old school, gamla beten. Funkar kalas. Jag tänkte visa lite olika sätt. Eftersom vi nu bara kommer fiska det här betet idag så vill jag rigga upp det på lite olika sätt. Så att beroende på vad vi möter under vattnet, vart vi behöver fiska och vart fisken står, så vill vi förbereda de här betena för att kunna fiska på lite olika sätt. Då börjar vi att rigga med ett vanligt stingertackel. Svartzonkers hårda vajer. Så för det fram extra mycket rörlighet i de här betena. Det är ju lite så att rörligheten, speciellt i en sån här tunn shad, rörligheten som ger betet den här lunkande gången, det kommer ju från padden. Och vill vi förstärka, alltså göra det lättare för padden och flytta den här rörelsen genom hela betet, så kör vi en hård vajer. Då hjälper den till att liksom flytta fram det här förföriska gunget som en shad har. Så vi kan väl börja. Jag tar faktiskt en liten shallow-skruv. I och med att vi har en ganska tunn profil på betet så jag tycker att de passar bra. Så jag börjar med att bara skruva in den här rackaren i nosen. Försöker få någorlunda rakt. Samma här, smalt eller tunt bete. Det är inte så mycket marginal att liksom sätta skruven i november så här, utan den får vara hyfsat, försöka få den hyfsat rak. Så, sätter vi in den rackaren. Sen kan man välja om man vill att den ska peka rakt så här eller om man vill ha den så. Smaksak. Jag kommer inte att fästa stingertacklet i shallow-skruven idag. Utan jag kommer att hänga på både betet och stingen på beteslåset. Så att jag håller egentligen bara upp den så här så att jag ser. Jag vill inte ha för mycket spänn sen på själva stingen. Så då gör vi bara så här va. Vi sätter in bara sådana små spikes här i buken. Då har vi ett streck på betet här så man ser ganska tydligt vart man får det centrerat. Där skulle jag säga att vi har en första variant färdig. Jag kommer sen att fästa in krokarna så här när jag ska fiska. Då har vi alltså en vanlig med 2-3 krokar. Den här kommer vi passa på att fiska när vi kanske fiskar lite djupare där det inte är så mycket gräs och grejer i vattnet. Där vi kan fiska rent. För jämfört med många av de andra riggningarna vi kommer göra här så är det svårt att få en bättre krokningsförmåga än vad de här 2-3 krokarna har. Vi gör så här. Vi kan i alla fall, vi kör samma beten. Vi kan variera lite färg. Nu tar vi ut svängarna ordentligt. En möteoil. Verkligen slå på stora trumman. Men ska vi kanske rigga den här? Ja, den här riggar vi med en viktad offset-krok. Här har jag också faktiskt förberett lite och måttat ut så att jag har fått rätt storlek på kroken. Det man kan göra, om det är en butik till exempel, kan jag alltid ta ett gummibete på väggen i samma storlek som det du vill fiska med. Och så kan du ta, även fast kroken ligger i paket, så kan du hålla den emot och se, ja men det här lirar bra liksom. Så den kommer vi köra här på. Så vi gör så här att vi skruvar i vår kära shallow-skruv här. Samma här, försöker få den rakt och fint. Det gör ju inget om den sitter snett, men det är ju snyggt tycker jag när skruven inte tittar ut ur betet liksom. Och sen då kan man känna, när man har skruvat i den här en bit, då kan man liksom känna vart kroken vill jobba. Jag känner ju nu att jag vill ha en liten twist på den, så. Nu blir det för mycket bara för det. Så, nu känner jag att okej, nu vill den liksom jobba uppåt av sig självt här. Och det är på samma sätt här, att jag måttar ut lite. Där vill jag ha in den. Sen är det bara att skrynkla ihop betet så här. Sätta in kroken.
Försöka här också få den lite centrerat. Så, kolla så att det ser schysst ut. Fördelen med det här betet också, det är att det har liksom en urskårning i ryggen. Att offset-rigga ett bete som är helt platt, så har du ändå en liten krokexponering på ryggen. Den här skålningen gör att du kan gömma ner hela spetsen där. Så att allt gräs och sjögräs och grejer som kommer här, det ska liksom glida över. Den här kommer jag välja att fiska när det är tät vegetation. Om vi ser idag att fisken, ja, men de står långt in i gräset och de har ingen lust att komma fram. Man måste liksom in och nästan jaga ut dem. Då kommer jag fiska den här. Vad ska vi göra mer för kul då? Jo, vi ska göra vi är ute i skärgården idag. Vi kommer nog fiska relativt grunt, för det är precis i början på höstkanten här. Så vi ska köra en oviktad offsetkrok. Och sen bara för att ge den lite balans så kommer jag köra en screw-in dot i buken. Där kan man också, med screw-in dotten så kan man styra väldigt mycket hur man vill att betet ska droppa. Sätter du den långt fram i hakan så får du ett bete som droppar ner så här, som gör att du paddlar lite mer, för du får lite mer fart i nosen. Väljer du att flytta bak skruven, sätta den lite närmare buken, så kan du få ett bete som nästan sjunker, vad heter det då? Vågrätt, va? Ja, horisontellt. Då kan du få ett bete som sjunker nästan horisontellt så här. Och det gör ju att dropptiden på betet blir mycket längre och du får en jättefin presentation när den dalar ner sig. Så vi gör en sån liten buse här också. Nu ska vi ha ett bete utan tackel i då. Tar vi en sån liten rackare här igen. Som vanligt är att vi fäster in våran shallow-skruv. Och här behöver man inte trycka i skruven. Det räcker att bara skruva på betet eller skruva på själva kroken, så jobbar den sin av sig självt. Så känner jag lite här igen. Den vill röra sig uppåt, inte i sidled. Måttar ut vart jag vill ha upp den. Då tar vi kroken. Försöker hålla den centrerat här. Nu blir den väldigt utdragen den här. Kanske ut som en sån, vad heter de då? De här långa, silvriga, jättestora sillarna. Va? Nej, jag tänker på sådana här som lever i asdjupt i vattnet. Som kommer upp ibland. Som en så här platt fisk. Exakt, sin sillkung så blir det något sånt. Så, det här blir mycket bättre. Och jag tror att jag kommer börja med att sätta den här skruven ganska långt fram. Jag kommer sätta den under den orangea punkten. Så att jag får ett bete som dalar ner så här, dartar ner liksom. Så vi sätter den här också. Nu har jag den här riggad på offsetkrok. Skulle det varit så att jag hade kört ett stinger, så är den här skårad i buken så att du kan lägga in stingertacklet där. Då håller det allting på plats liksom. Så, sen när jag har riggat ett nytt bete med offsetkrok, då brukar jag alltid ta och så här gnugga igenom kroken ett par gånger. Det känner ni nästan. I början så nyper det lite, men sen så går det lättare och lättare liksom. Så den är färdig där också. Så, vad ska vi ha med för kul då? Jo! Ja, här kör vi helt och hållet traditionellt. Vi kör en 10-0 jigskalle. Jag har valt en 15 grammar här. Så här är det ju. 15 gram, det kanske låter som att vi ska fiska ganska djupt då. Men vi har fortfarande en så här 16-17 grader i vattnet. Så vi kommer kunna hålla fart på betarna idag. Så jag kör en lite tyngre skalle. För om fisken vill ha det ettrigt fiskat så kommer jag kunna veva på den här lite snabbare. Här gör vi precis samma sak. Jag brukar också måtta ut här. All right, där vill jag upp han. Gör ett litet bara hack där. Så jag har en liten guide på vart jag vill att kroken ska titta upp. Och sen så försöker jag bara få den här samma här. Försöker hålla den så centrerat som möjligt här. Bara låta jiggen glida upp på kroken så här. Det är ju som att rigga ett abborrbete, men det är lite större prylar liksom. Så, nu har jag kroken fram över mitt hål. Så, och sen så kan man bara trycka över nosen här. Den här jiggskallen som ni såg, jag har en liten förtjockning på framsidan här. Det gör också, tycker jag, att när man har riggat på betet så greppar det lite bättre här fram till.
Jag tycker det är jobbigt när man får betet att glida bak på kroken. Men den här sitter bra, så den här kommer vi kunna fiska på snabbt. Skulle vi nu märka att det är snabba ettriga beten de vill ha, men de tar långt bak hela tiden, de tar bakom kroken, då går vi även på med ett stingertackle med en trekrok och så sätter vi den under buken här sen. Så att vi får en krok lite längre bak. Men det tar vi när det hugger sen. Nu kör vi! Nu åker vi och fiskar tycker jag. Jag tar fram spöna. Då åker vi. Jag skulle säga att det är rätt stor skillnad på en McRobbie Junior och på en McRobbie Shad. Alltså båda är ju 17 cm långa, va? Men om vi ska se om vi har någon rackare här. Här kanske. Här, kolla. Här har vi en McRobbie Junior och nu en McRobbie Shad 17. Om man kollar bredden på de här två betena så skiljer det en hel del faktiskt. Shaden är betydligt smäckrare och smalare över ryggen liksom. Hela vägen bak. På grund av det så har den har en lite mindre paddel. Men jag skulle säga att i jämförelse till betet så känns nästan paddeln större på en shad liksom. En McRobbie Junior som har en lite bredare buk. För det första så får den en liten annan gång i vattnet. Men den har också lite tyngre att ta sig ner i vattnet. En shad, alltså en shad 17 här med en smal profil, den tar sig mycket lättare ner. Sen så tycker jag att den har en tendens att jobba ännu mer med paddeln än vad Junior gör på vägen ner liksom. Och det är en av fördelarna med det här betet tycker jag, att vill man liksom få det att jigga lite mer, då gillar jag de här smala varianterna. En fördel med shaden också tycker jag, det är den låga vikten. Alltså det här betet väger bara 29 gram. Så du behöver inte ha, vad står jag och fiskar med idag? Jag står och fiskar med ett spö upp till 100 gram. Det är ju egentligen, det är klart du kan göra det, men du kan ju även fiska det här på liksom lite lättare spön. Det är 30-40 grams klingor, inga problem. Det är inte alla som har ett spö som är bara för gäddfiske. Du har ett gäddbete som du kan fiska på, typ ett grövre abborrspö eller ett göspö liksom. Då. Nu ville de att vi skulle komma ända in i gräset, så då körde vi en viktad offsetkrok här. Ni ser ju, det är så här det ser ut liksom. Där står de och myser. Jag ska släppa i den här igen. Så här kan det vara ibland. Trögt fiske, men de stod i gräset och till slut så hittade vi dem. Och nu hade vi ju något bete som var riggat för att kunna fiska på det sättet. Jag tycker ni ska kolla in Shad 17. I och med den här låga vikten och den snabba paddelrörelsen så passar den dig som vill testa på gäddfiske, som kanske inte har de tunga prylarna. Eller till dig som behöver downsiza lite i ditt gäddfiske. Kolla dem!